uppgift nummer 19 för funktionen f gäller att f av x är lika med x upphöjt till 2 minus 4x plus c, där c är en konstant. Punkten, den här är jätteviktigt, 5 och 7 ligger på funktionens graf. Bestäm koordinaterna för en annan punkt som också ligger på grafen. Så kan ni väl börja med att sätta in värde på x och y. Så har vi 7 är lika med 5 upphöjt till 2 minus 4 multiplicerat med 5. Och därmed c. Varför är det viktigt? Vi måste få veta värde på c. Så har vi 7 är lika med 25 minus 20. Och därmed c. När det är 5 så har vi, om vi subtraherar båda led med 5, inte dividerar, så har vi, inte skyddar med, så har vi 2 är lika med c. Så c är 2. Så har vi f av x är lika med x upphöjt till 2 minus 4x plus 2. När ni har en funktion, en fullständig funktion som ni kan använda vilket x-värde som helst. Så ni kan börja med 0. Så har vi 2. Så har ni en punkt där det är redan 0 och 2. F av 1 till exempel, så har vi 1 minus 4 plus 2. Så vad får vi för punkt? Så har vi 1 och negativ 1. Så har vi f av 2. Så har vi 4. Så det är med 8. Och därmed 2. Så har vi 2 och negativ 2. En till kanske. F av 3 så har vi 9. Sen har vi minus 12 plus 2. Då har vi minus 1. 3 och minus 1. Och på väg tillbaka nu. Okay. F av 4 då. Då har vi 16 minus 16 plus 2. Alltså 4 och 2. Så har jag gett 1, 2, 3, 4, 5 olika punkter. Ni får fortsätta om ni vill.